Ja men hallå där Racing Lovers, välkomna ska ni vara till ytterligare ett avsnitt av Vinnarcirkeln här på FanTV på YouTube och rekatochklart.com. V75 igen, väntar på lördag den här veckan, åker vi till Oslo, Bjerkebanan där, huvudstadsbanan alltså som gäller. Och Stefan, lite halvludet här, vi är inte riktigt överens så här långt. Nej, den här veckan hade vi lite olika syn, men det kan väl vara bra för att vi får ju prata ihop oss och så har vi i alla fall sytt ihop ett system som vi tror kommer hålla väldigt länge. Mm. Vi drar väl igång direkt då med V75-1 som är ett lopp för fyraåriga ston. Öppet för alla fyraåriga ston så de får ha tjänat hur mycket som helst här. Och det är lite skiktat i hur mycket pengar de har tjänat. Här hade jag en bra spik direkt. Det är nummer 9, ET1, som har skärmat den nordiska travpubliken här under sommaren och stått för ett par riktigt, riktigt bra insatser. Och för mig så tycker jag att hon står lite för klassen i gänget i det här loppet. Och om hon hittar tillbaka lite till formen här så ska hon ha bra chans att runda det här sällskapet. Men här är ett lopp direkt då där vi inte riktigt är helt överens. Du har en annan vinnare. Ja, men jag tror ju nog att det är tillräckligt bra för att vinna, men spår 9 är ju vad det är och jag var inte imponerad av den senast och näst senast var den väl okej. Okay. Fick ju jäkligt tufft lopp då, men jag tror ju att det blir svårt att slå Megan BR från ledningen och jag räknar med att Kaja med Magnus och Ljuse spetsar och vill ha rygg på Megan BR och Tom Erik Solberg. Och det här är ju en riktig vinnare, 8 vinster på 9 starter i år. Så det här är en jättefin här. Så det blir, jag tror att det blir en härlig duell då mellan 3 och 9. Och vi nöjer väl oss kanske så. Ja, och det här är ju också Norges bästa 4-åriga stor där, nummer 3 Megan BR. Så jag får ju vika. Vi har 2 hästar i den första avdelningen. Det är nummer 3 Megan BR, nummer 9 ET1. Men jag säger kraftig fördel ET1. Och Stefan säger då Megan BR. Så det är en match i matchen här direkt. Ja, det blir det. Vi låser V75-1 alltså på nummer 3 Megan BR och 9 ET1. Den här veckan, kära tittare, så har vi en mycket rolig tävling till er där hemma. I V75-3, gulddivisionen, den här veckan när Bjerketravet kör V75, så vill vi att ni här under i kommentarsfältet då skriver era vinnare av loppet och även denna segerhästs aktuella segertid för att kunna utskilja då eventuella flertalet vinnare. Den som vinner och kommer närmast, ja, den kommer få ett presentkort, ett superpresentkort på 500 kronor att ta del av. Men ni måste också prenumerera på kanalen, så prenumerera, subscriba och sen så skriver ni eran vinnare av V75-3 och dennes segertid. Och V75-2 då, ja, det är ju ett klass 1-försök i den svenska travligan. Här tycker vi på förhand, Stefan, att det är lite svårare än den första avdelningen. Jag får väl inte riktigt feeling för någon, mer än att jag tyckte att det var ett fint intryck senast i Sverigedebuten då på nummer 3. Elton Pride Gar, som blir rättmätig favorit här. Mm, ja, men den var jättefin då och höll undan för Marseille, som vi såg nyligen var ute på V75 också. Lär väl laddas från start, är helt okej ut, kanske får svårt att ta sig förbi 1 och 2, men det blir väl en offensiv körning från Gocciadoro här och den häst med klart högst vinstchans, det är det ju. Kan vi dra fram något drag i det här loppet då? Ja, men jag skulle nog säga Emir, som är lite av en sån där följetong från spelexpertisen, som har varit drag några gånger tidigare. Var väl, har ju matchat sitt tuffa lopp här, ja, mest hela tiden på slutet. Och var tillbaka senast och såg jättefin ut i ryggen på Gunvald. Den satt ju tredje invändigt, jättesnällt lopp, men fick luckan, spurtade jättefint. Den blev ju håsad i loppet innan, vad som det var i klass 2-finalen. Mm. Då var den ju väldigt hårt spelad från Fransborg. Den här tror jag har en väldigt bra segerchans den här gången. Och ett tidigt streck. Mm, kanske också ett varningens finger för Capable Jollywood, som nu där finns på norsk mark. Ja, den här har ju verkligen lyft sig sedan den bytte regi. Den har 3 segrar på 5 starter. Så även om läget är svårt så verkar det ju, ja, vi vet att Colgjini sa ofta att det fanns hög kapacitet i hästen. Mm. Nu verkar den ha fått visa det. Och även om läget är svårt så är ju hästen tidig i det här loppet. Mm. Ett rätt ovisst lopp alltså här i den
andra avdelningen. Vi har ett par hästar och det är då nummer 1 Hawkeye, 2 Emir, 3 Elton Pride Gar, 5 High Performance, 8 De Facto, 11 Jollywood och 12 Ebullient. De Facto där alltså favorit senast på V75 som vi spikade. Mm, lite bortglömd då. Nu. Ja, den sveker då och blir bortglömd nu. Ja, bra häst i grunden i alla fall. V75-3, ja, då är vi framme vid gulddivisionen då. Det här är ju ett lopp över 1609 meter. Två hästar är det som höjer sig över det andra. Här är vi ju överens för en gångs skull. Ja. Det är 5 Missile Hill och 6 Stole the Show. Stole the Show kommer bli klar favorit. Ja, kommer med 5 raka segrar. Man kan ju... Men tar väl inte sig förbi Missile Hill? Nej, för den här gången så... Den har ju visserligen gjort lite olika typer av segerlopp. Det har den gjort. Man är ju van med att den vinner från ledningen och att det blir ganska billigt. Men den har ju faktiskt också vunnit från andra positioner här på sista delen. Och förra starten var väl så att den fick lite svar och fick köra i ryggar. Och sen fick den gå ut, men den vann ändå. Formen är på topp i alla fall för Stole the Show. Men den här gången så... får den nog vandra utvändigt och jag tror att det är Örjan Kihlström och Missile Hill som sitter tidigt i ledningen. Lite beroende på kanske vad Malmin och Ljuse har för taktik där, ja, från spår 1 och 2. Det kan ju bli lite körning här från början. Mm. Missile Hill går ju även bra bakifrån har han, ja, visat. Så det är, ja, ingen, det är liksom inte ett måste att Missile Hill kommer till ledningen för att vinna det här loppet. Nej, han kan faktiskt också kanske släppa fram Frode och, ja, och ta ryggen där på Frode och sitta, mm, sitta fint på det ändå i främre träffen. Men de här två hästarna tycker jag sticker ut. Ska man hitta någon där bakom så ska man väl kanske varna för Isno Godam tycker jag, mm, som såg jättefin ut senast och Björn Goop skickade ut den och då kom galoppen tyvärr. Mm. Men den är ju som sämst tvåa, va, i det loppet. Mm. Om den inte galopperar. Ja, notera också att Always on Time har ju ett framspår här på tal om startrusningen. Det är en av Norges startsnabbaste hästar. Ja, den är ju snuskigt startsnabb. Som alltid laddas. Ja, det är den. Så det kan gå undan från start här i V75-3 och det gynnar ju då nummer 5 Missile Hill och nummer 6 Stole the Show får vi tro. Och nöjer oss med de två hästarna då i den tredje avdelningen. V75-4 vänder vi blad till. Det är lite svårare lopp. Bronsdivisionen. Den tredje högsta divisionen då i Svenska Travligan. Här ja, hade vi också olika bud på vilka hästar vi tror på. Mm. Jag tycker väl ändå att det är väldigt stor fördel för nummer 11, Diva Ek, om hon är lika fin den här gången som hon har varit på slutet här i två raka segrar. Ja, men jag håller med dig där och det här, jag tycker hon står väldigt bra inne i den här. Vi vet ju, det är bronsdivisionen och så är det ju fördel för ston då som får ha tjänat lite extra. Och jag tycker att det är tre ston som höjer sig, jag tycker att det är tre ston i alla fall som höjer sig över de andra. Men Diva Ek är väl den stora stjärnan här och har ju sett jättefint i två raka. Jag tycker att det är klassen i fältet här med Diva Ek. Men... 1609 meter spår 11 Bjerke. Nej, det kan strula väldigt mycket och på lätt sätt, så att med ett framspår hade jag spikat utan att tveka, men nu får vi nog fylla på lite. Vem vinner loppet då? Mitt drag på spår och läge, det var Florence Ima som jag ju tycker har gjort jättefina lopp och den var ju liksom riktigt bra trea bakom Diva Ek och Esperia Font sist och formen är på topp. Den kan också öppna, så jag tror att den är inte helt borta i en spetskörning. Framförallt så tror jag att den ändå får ett bra läge om den ändå inte riktigt kan hålla upp ledningen. Men innespåret på Bjerke är helt okej. Okay. Mm. Sair Heldia blir hårt betrodd också, den här tysken som är, det är en slugger. En häst som jag verkligen gillar också och tog resan till Berlin här också senast för starten i British Crown där han slutade tvåa i sin klass. Och innan dess så har ju vunnit på svenska V75 också, men det är klart det är några ston här nu som har tjänat lite mer pengar och kanske har lite mer hårdhet också. Det är ju bland annat då nummer 9 Gabi Kivskåd också. Mm, också intressant häst. Även där lite bökigt läge, men jag menar den här hästen har ju mött riktigt bra. Den här har ju mött de bästa stona i Europa. Sto-EM och Sto-eliten flera gånger om. Jag tror att Korfitsen har preppat den här hästen för just
det här loppet. Lite trist läge som sagt, men definitivt ett tidigt streck. Och det var 1-9-11 som jag liksom fastnade för ganska snabbt i det här loppet i alla fall. Men det finns ju några till på framspår. Jag puttar även in då nummer 3, Swish the Cash här i den fjärde avdelningen. Så det gör att vi nöjer oss då med 5 stycken hästar. Det är nummer 1, Florence Ima, 3, Swish the Cash, 6, Sire Heldia, 9, Gobby Kisgård, 11, Diva Ek i den fjärde avdelningen. Och så V75-5 då är vi ju framme vid. Det är ett autostartslopp över 2100 meter. Lägsta klassen i Svenska Travligan, 2100 meter. Mm. Och här har vi spik. Ja, här till slut. Till slut så blev det. Men här säger jag, det är en eller så är det bara att ta alla. Och den vi spikar då är ju på intrycket senast nummer 1 proffs. Som från samma startspår som nu tog hand om ledningen. Och då på Åbytravet, där spåret inte är så bra. Mm. Och sen var han överlägsen. Vann på nytt rekord, 13 blankt. Och så nu är det Erik Adelsson upp. Och han är bra från start också. Han är bra från start. Och bra spetskusk också. Jättebra att köra i ledningen, Erik. Så är proffs lika i ordning och man kan väl nästan räkna med att den har tagit ett kliv framåt. Så då blir ju den hästen jättesvårslagen i det här loppet. Men det är klass 2 och mycket kan hända och många osynade hästar. Så går man inte på proffs rakt ut, då ska man sträcka på ordentligt. Där. Det här är ju en häst, proffs, som har haft lite problem med sitt trav till och från tidigare. Men intrycken alltså de senaste starterna har ju varit mer stabilt. Och travet har ju flytit på. Ja. Och då kommer vi nog få se en väldigt, väldigt fin utveckling i den här hästen i känslan. För han har nog lite för lite pengar på sig sett till sin kapacitet i grund och botten. Och det är ju rätt så fin stam på han också här med Propulsion och tidigare V75 är den då Florence Broline. Ägs ju också av en viss Åke Svanstedt. Så ja, lite tro har man nog ändå på den här herren. Han är ju 5 år gammal nu så utvecklingen kan börja komma. Ägs av ett proffs. Så spik då i V75-5 alltså på nummer 1 proffs. Tränas av Robert Berg. Körs av Erik Adilsson i den femte V75-avdelningen. Det behöver inte vara så mycket svårare än så, utan då sparar vi lite sträck till de två sista avdelningarna. V75-6 är en riktig godbit det. Det är ett fyraåringslopp. Ja. Hoppet för alla fyraåringar och här får vi se ett par riktigt, riktigt fina hästar. Det är ju 300 000 norska i första pris också. Axel Jensens minneslöp. Ja, och här har vi ett par hästar. Jag har väl en häst som jag gillar, som jag tycker har varit lite nästa gångare här under en längre tid. Det är nummer 3, Pow Wow, som var ute i det norska derbyt då för 3 starter sedan. Satt ju fast då i rygg på ledaren i ett lopp som vanns då av nummer 2, Sharon. Och sedan så tog han sig till finalen då som 3 efter en bra spurt till Europa derbyt och blev 5:a i finalen. Och gick ju ruskigt bra. Jag skulle nog säga att den gick snabbast av alla på upploppet på Vincennes där. Pow Wow. Så den här hästen är i ordning, är snabb ut. Blir väl kanske inte ledningen här, men om den kommer dit så kommer den garanterat köras där. Och då hade jag nästan kunnat spika Pow Wow om det varit spetsgaranti här. Och med tanke på vad den möter nu så kommer den ju bli långt ifrån den mest betrodda. Det kommer nog bli lite drag på den här hästen. Lite skrik, men jag menar det är flera andra hästar som kommer dra betydligt mer sträck än Powell. Ja, det finns ju en fin häst från spår 1 här i nummer 1, Killmister, som ju kom från USA då inför det här året. Och var förhandsfavorit till att vinna kungapokalen inför kvalloppen. Svek då i försöket, tog sig till final med nöd och näppe men tvingades sedan strykas. Och har haft problem här under sommaren och nu fått 2 lopp i kroppen då. Men nej, jag är inte helt övertygad alltså. Nej, jag är inte heller helt såld på Killmister, men av det vi har sett så kan den ju öppna och den har ju ett bra. Den har ju ändå tjänat över 8 miljoner i USA som 2-3-åring, så det är ju en riktigt, riktigt bra häst i grunden. Men vi får se om de har fått hästen i tillräckligt bra form för att den ska
vinna det här eller lyckas hålla upp och vinna det här loppet. Det är lite för mycket frågetecken, men det är ju ett tidigt garderingsbud. Det är det ju om man tittar här hur övriga hästar. Och från spår 2 också har vi ju derbyvinnaren ifrån Norge, nummer 2, Sharon. Mm. Som har haft en hiskligt fin utveckling den här säsongen. Och den kan ju få loppet här. Mm. Ja, men det är ju en fin häst och det är klart att den var ju trea i kvalet i Europa derbyt, så då var det ju Kuiper och Faming Glory. Och tog ju sig till final, trodde man ju då. Ja, men exakt. Men fick inte en plats, nej, i finalen för att det var en strykning i det försöket innan, ja, som fransmännen fick istället. Ja. Men vann ju istället ett enklare lopp då just på Bjerke senast här för ett par veckor sedan. 3 veckor sedan var det exakt då. Ja, Seger var en häst som är jättefin i familjen Gundersens ägo. Vi har ju nummer 6 Crown också, den svenska sprintermästarsegraren. En häst jag har jättesvårt att ta till mig. Ja, det här, även om den var bra där under sommaren. Ja, jag tycker att den är lite för ojämn. Mm. Inte någon sån här stabil som man känner att... Ska ju säga det att Kill Mr. Crown var ju stallkamrater i USA. Hos Marcus Melander. Ja. Och Kill Mr. var ju en häst som alltså tävlade i den absoluta eliten där. Mm. Som treåring i alla fall. Och mötte tuffa hästar. Och en häst man höll något högre än Crown ändå. Mm. Ska nämnas. Ja. Men Crown, ja, han har kommit till en viss Daniel Redén som kan trolla med det mesta också. Mm. Så han kommer nog ha en hel del att hämta ändå här. Han har ändå sprungit in 1,9 miljoner i år också. Ja, precis. Det har han gjort. Och draget då i loppet? Ja, draget, jag vet inte, men min första häst som vi inte har nämnt, det är ju Speria Font. För den här tycker jag har absolut knallform. Och av vad vi har sett tidigare av den hästen, den här tål ganska många olika upplägg. Och här behöver ju inte den vara med och köra från ledningen, och det lär bli ganska bra tempo med de här hästarna som är med. Så då kommer ju en spurta som vanligt. Det behöver ju klaffa från det här utgångsläget. Ja, den behöver ju lite röta skulle jag säga från start så att den inte blir hängande. För jag tror inte att Espera Font vinner ett sånt här lopp från utvändigt ledaren. Vi har ju de 5 hästarna med på systemet. Det innebär att vi inte tar med nummer 4 Karabudjan eller 8 Kilian Fromentro. Mm. Karabudjan var rätt så svag i sin senaste start. Mm. Medan Kilian Fromentro då, från det här utgångsläget, ja, det kommer också behöva göra ruggigt lopp, ja, för att vinna. Och det är också en häst som jag inte håller speciellt högt. Jag tycker den är lite för ojämn, så den steker vi på grund av läget den här gången. Mm. Får se om det är ett misstag eller inte då här i den 6:e avdelningen. Nej, vi tror ju på Powwow egentligen. Ja, det är den som ska ta hem det här. För vi är bra. 5 hästar alltså i V75-6 då. 4-åringsloppet här, Axel Jensens minneslopp. Det är nummer 1 Killmister, 2 Sharon, 3 Powwow, 6 Crown och 7 Speria Font. V75-epilogen då vänder vi blad till V75-7 alltså. Där har vi det. Det är ett storlopp då. En spårtrappa ska det till och med vara, va? Där man kan ha tjänat mellan då 306 000 norska eller upp till 1,2 då. Närmare 1,3 miljoner. Så det skiljer ju väldigt mycket från nummer 1 till 15 här i prispengar. Mm. Men vi fokuserar på ett par med framspår och så 2 hästar med bakspår. Stor favorit här och många spik i omgången. Ett av mina spikförslag, det är nummer 9, Ecstasy. Mm. Men där höll du inte med, Stefan. Jag inte igenom. Det är väl lite så här att Gocciadoro har vi pratat om många gånger. Och nu har vi sett att hästarna levererar igen och ser riktigt fina ut. De har haft en liten dipp. Ecstasy är ju en sån här som har blandat och gett lite, men nu fast har den, ju sett riktigt, men nu riktigt har den bra 2 raka, jag vet, och den har 2 raka, och den var på Åby här, så bollade den ju faktiskt med en sån häst som Mona Lisa Bea, som startar i samma lopp, så, och den har vi ju inte med då, Mona Lisa Bea, den här gången, men nej, det är klart att Ecstasy är den hästen som sticker ut i det här loppet, och det kanske bara är så att den är överlägsen, men vi har ju, ja,
Han kommer inte ta storslam Gocciador och vinna varenda lopp. Men han selar ju ut väldigt mycket bra hästar för den här omgången. Som det har varit väldigt mycket skrik på senaste starterna här, det är ju nummer 6, Make It A Star. Kan det vara dags nu för en V75-seger här? Ja, då behöver nog den komma till ledningen, tror jag, och få bestämma lite grann. Det gör den väl inte härifrån? Nej, men hästen är helt okej, tycker jag. Men jag har svårt att sätta in Make It A Star i kanske är lite för hårt emot. Men ändå så tittar man liksom, ska man ranka hästarna i loppet, ja men då rankar nog Make It A Star ganska tidigt. Det gör jag inte först eller tvåa, men en häst som vid gardering absolut är tidigt. Ja, och när vi då garderar loppet, vad är draget någonstans? För jag tror ju som sagt på nummer 9 Ecstasy. Ja. Så jag har inget drag. Nej, och mitt drag har vi inte med, tänkte jag säga. Men, nej, men jag tror på Dry Martini Grew, tror jag kan få ett fint lopp från spår 3. Den där hästen gillar jag. Den här jag tittar på, det är ju en Peter Eriksson tränad häst. Jag tycker att den har mött ganska bra hästar och den hänger med. Den har väl har en 3 andra platser nu på 5 senaste, så att ja, men formen är bra, men okej, det är ju inte liksom, den har varit ute 2 gånger på Rikstotton och då har den inte lyckats. Jag säger lite varning, men kanske inte liksom ett streck. Ja, det är ett streck, men kanske inte, den behöver tur för att vinna. Men jag gillar hästen, så ska jag säga. En annan norsk häst från innespåret är nummer 1, Caramel Volo också. Hon brukar ju ha rätt fina hästar, Anette Stene här. Mm. Och ja, den här kommer ju få loppet i alla fall. Ja, kan öppna rätt okej faktiskt. Så lite beroende på hur de andra startar, så ja, men det kan bli en bra resa för Caramel Volo. Även om den står hårt inne, så är ju en häst som man måste hålla ögonen på. Om vi nu skulle prata om något drag då, men att lyfta en häst som Hearts kanske då, nummer 10, som är en Frodo Hamre. Ska man alltid ha med när man garderar. Ja, och det här är också en häst som har höjt sig ganska rejält och stått där med 3 segrar på de 5 senaste starterna och står helt okej inne i det här loppet. Kanske kan smyga med där och ta ryggen på Ecstasy i sista varvet eventuellt. Ja, ett par hästar alltså i den 7:e avdelningen. Jag tror väldigt mycket som sagt på Ecstasy. Jag tror att Gocciador ramar in den här omgången. Vinner första V75-avdelningen, vinner den sista. Och båda har nummer 9 då, ET1 och Ecstasy. Något drag i omgången, Stefan. Mitt är ju då Pow Wow, så det får du inte ta. Nej, jag säger Emir. Emir? Ja. Och 5 hästar alltså i den 7:e V75-avdelningen. Det är nummer 1 Caramel Volo, 3 Dry Martini Grew, 6 Make It A Star, 9 Ecstasy och 10 Hearts. Och det här systemet då, som ni kommer få kunna köpa in er på, läggs ju upp då på Sutt och Salt i Kungälv och deras ATG till samma sida. Den även kan köpa andelar från våra privata. Mm. Och de andelarna kommer nog skilja sig en hel del den här veckan. Ja, det kan de ju göra. Får jag intrycket av inspelningstillfället här just nu. Annars, som vanligt, gratistips finns ju på rekatoklart.com. Det är till V64, Dagens Dubbel, V86, V65, Fredag Lunch, ja, you name it. Och även V75 såklart då, som läggs upp under fredagen. Men härifrån så har vi inte så mycket mer att bjuda på, utan tack för den här veckan, Stefan. Tack här med Kristoff. Och på återseende då igen till nästa lördag. Mm.